vänta, vänta. Det är fucking jättestor geting här inne. Oh my god! Jävla timing. Okej. Händer. Ja, jag slog den. Men jag vet inte var den är nu. Det kan vara så att de skjuter dig snart, för att jag kan inte täcka dig helt och hållet. Ja, vänta. Jag måste... Det är Operation Hitta Getingen. Alltså, den var huge. Oh, jag hittade den! Den flyger igen! Fuck! It's alive! Kom då, den jävel! Får jag med knytnävarna? Ja. Boxa. Ja! Tommy är rädd vi förlorade för att han var rädd för ingen. I have slain the beast. Fan, jag hatar getingar, så det är det värsta jag vet. Trauma. Det är såna här hongeting som är så ännu större och ännu äckligare. Det är nummer två, de vill in här och bara, här ska jag bo. Jag bara, nej. Jag bor här. Då kommer jag där med... Med tofflan. Med tofflan. Nej, nu drog jag sönder en väggfäst kartong.